Ska ni röra lite på er? Kitty. Hur ska du få fart på det nu då? Han ligger där som en klump. Det gick inte. Oj. Ja. Gå då. Ja, gå då. Oops. Oj, du är duktig. Oj, vad du är duktig. Ja. Oj. Oj. Ja, gå då. Gå då. Ja. Ja, det går fint. Det går fint. Ja, duktig. Ja, duktig. Ja, duktig. Ja. Du kan. How you can. Kan du hoppa ner? Nej. Så går man försiktigt ner där. Lite halt för det är nytvättat. Så. Hey baby. Hey baby boy. Hello. Ralphie, are you walking again?